hållfast. De är inte jättepolitiska, men de är... Älskade, underbara publik, ni har inte glömt bort oss. Fantastiskt vad roligt, ni fattar inte hur oroliga vi har varit att ni skulle glömma bort det här evenemanget, för det går ju fort. Vi har gjort det i 40 år, tillsammans med Dagens Nyheter, Kungliga Filharmonikerna och Konserthuset, men sen har det ju varit tomt. Och jag sa till Filharmonikerna att den sista publiken vi hade under restriktionen, då fick vi vara 8. Så om det kommer 9 stycken, då är det här en toksuccé. Och det blev ju väldigt mycket bättre än så. Ni är så glada att se er här. Och vi ska göra vårt bästa för att ni ska få njuta utav musik. För ni anar inte hur tråkigt det har varit att inte få ha publik. Vi har ju spelat. Vi har ju det här underbara konserthuset som är 20 000 kvadratmeter.
Och vi sa vi kan ju bara bygga ut en jättescen och låta orkestern sprida ut sig över hela huset. Så vi kunde ju fortsätta spela och använda vårt digitala konserthus som en miljonpublik tog del av. Jag hoppas att ni också har kunnat njuta av det under de här åren. Men att sitta där, det fick bara vara en person i salen när filharmonikerna spelade, och det var jag. För jag skulle vara publikvärd, 1800 sittplatser. Och så spelar de här fantastiska musikerna på ett sånt sätt som man bara vill stå upp och vråla. Så där som när Armand Duplantis hoppar över 6,21, ni vet. Men det blir så fjösigt när man sitter ensam, så att filharmonikerna de döpte om mig. Stefan Singelapplåden Forsberg. Ja, så kan det heta. Ja. Vad säger ni om det? Det är väl härligt. Vårt sätt att tacka er för att ni har kommit hit. Det här var Aaron Copelands fanfar för den vanliga människan. Fanfar till alla oss som har kämpat och tagit oss igenom det här. Men nu ska vi njuta av musiken. Så det enda ni behöver veta om henne, om ni inte känner henne, det är att hon var en kvinna som inte kunde göra något annat än att vara i hela hjärtat. Kosta vad det kosta ville, som hon sa själv om sitt artistskap. I'm a woman who wants to reach out and take 40 million people in my arms. Så vi ska sjunga
några låtar ur hennes långa karriär och repertoar. Och vi ska börja med en sång som kommer från en film som heter Meet Me in St. Louis. Och då spelar Judy Garland en ung flicka som är övertygad om att hon aldrig någonsin kan bli kär. Men så åker hon spårvagn och råkar bli kär i en man som hon aldrig har träffat innan. Och då sjunger hon den här låten tillsammans med sina medpassagerare som är så romantisk och Hollywood-storslagen som någonting kan bli. Och då vill jag ha till min gäng, ge dem en stor applåd, Stockholm Voices! Så nu hoppar vi på spårvagnen. Clang, clang, clang with the trolley. Ding, ding, ding with the bell. Sing, sing, sing with my horse rings. As we started from Huntington. Chug, chug, chug with the motor. The smell of honeysuckle, what do you find?